Hej, jag heter Anita Nordström och jag är ordförande i omsorgsnämnden i Borlänge. Jag har tidigare vädjat till er om att ni inte ska besöka era äldre släktingar som bor på våra äldreboenden. Nu har regeringen beslutat om besöksförbud, så nu är saken i ett betydligt allvarligare läge. Jag vet att du inget hellre vill än att hälsa på din gamla mamma eller pappa eller någon annan äldre släkting. Men nu ska du istället av omtanke med dem, så ring eller skicka meddelanden på annat sätt för att hålla kontakten. För nu är det från och med 1 april besöksförbud på alla våra äldreboenden.